Nu kör vi. Det låter bra. Vi ska göra lite mat. Vi ska ha lite roligt, lite historier. Det är norrländskt. Och tunnbröd till att börja med. Pizza. Receptet på själva tunnbrödet, det är en kvinna uppe i Vilhelmina som heter Linda Jakobsson som har gjort det. Aha. Som har ett ställe som heter Farmens Delikatesser. Och man börjar med lite olja som vi smaksätter med fänkålsfrön. Så penslar du på där. Är det linolja? Nej, det är vanlig rapsolja som vi värmer upp med lite fänkålsfrön. Har du sån här pensel i köket? Är det inte en linoljepensel? Ja, det behöver inte vara så nog. Det får inte vara för mycket olja för då blir det... Uh-huh. Då blir det... Ja, fett. Kör lite mindre. Men du, titta! Oh, väl gömd. Ja, oj, det var ju tydligen en kyllåda sen. Varsågod. Ja, du kan säkert gissa vad det är. Mm. Jag penslar vidare när okay. Du öppnar. Otroligt tung present. Jag kan göra något så länge medan du gör. Vad ska ja, jag göra? Färdig pensla. Jag ska lägga osten. Ja. Den är lite tung, ja. Mm. Kan du inte alls gissa vad det är för någonting? Jag tyckte, boll, att, du tyckte att det fanns en sak som du saknade. Är detta också för noga, eller? Ja. Man ska vara lite ja. Mer. Ser du vad det är? Ja, det är en kockmössa. Ja. Och ett kolhuvud. Ja, jag tänkte att det skulle passa. Ja. Jag var tvungen att slå in dig i något. Det är min gamla släkting, vet du. Kolhuvudet. Kolhuvudet, ja. Får vi sätta se dig på. Ja, visst. Blev det bra? Ja. Vi ska in med den i ugnen. Nu? Med en precis, gång? Precis, jag tänkte det. Med spaden? Ja, så öppnar jag luckan till dig. Alltid velat. Okej. Okay. Sådär. Gud vad gott. Du får inte ställa den på golvet. För att? Då blir miljö och hälsa arg. Så, avslutningsvis. Nu får vi vara lite snabb för ja. Nu ska du ut till gästen. På med mycket. Mycket, precis. Okej. Okay. Sådär. På med laxen. På med laxen i små rosor. Rosor? Nej, skoj. Vi ska se ut som... Jo, men det måste ju vara lite... Lite finess. Man äter ju med ögat också. De sa det. Det säger man i Skåne. Ja, men. Vi äter för att få energi bara upp i Norrland. Vad är utmärkande för Norrlands mat? Ja, egentligen är det att det är ganska rätt mycket energi. Ja, mycket så potatis och kött och sånt där. Vad ska ni med den energin? Nej, det är när vi är ute och jagar. Ja. Vi tar upp potatisen. eller drar upp myntan. Ja. Föräldrarna på. Jagar du? Nej, nej, inte än. Kanske en dag blir jag man nog. Det där var gulligt. Åh, gud, alltså allvarligt, det är så himla fina färger. Nu kan du ta den här dillen också. Här. Och så lite mindre, tänk att man ska kunna äta det också. Ja, förlåt mig. Alltså, herregud, jag har så mycket att lära mig. Ja, verkligen. Jag är som ett barn, känner jag. Du är på gång, kraftigt. Så. Sådär. Åh, vad fint. Jag känner att jag är dålig på att ta i, liksom. Ja. Så. Gud, vad snyggt. Det här kan man äta som en hel macka. Mm. Nej, det ska vi inte göra. Fast den här. Den har jag ätit ungefär 100 gånger. Kanske därför jag har så stort huvud. Det sägs att lax sätter sig runt huvudet när man äter. Mm. Mm. Smarrigt.